Vad behöver man Excel till? Grovtaget kan man prata om tre huvudsakliga ändamål. Och det första gäller då räkneoperationer. I Excel kan du lägga till variabler i stora mängder och här räknas summorna ut, här medeltal och standardavvikelse. Och ändrar man på ett värde så sker alla räkneoperationer på ett ögonblick. Det andra är hantering av tabeller och data. Här kan jag alltså sortera stigande eller fallande eller enligt ålder. Även här kan jag koppla in hantering av data så att jag räknar ut medeltalet här. Och det tredje är visualisering av data. Och det här hör givetvis ihop med sorteringen. Så om jag vill sortera enligt ålder så syns det även här i grafen. Utöver det här finns funktioner som kan vara väldigt mödosamma att använda ifall man gör manuellt alla räkneoperationer. Men det här är de huvudsakliga användningsområden som kommer att behandlas under den här serien.